Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaka med en ny video. Och idag vill jag tacka så mycket för 70 000 visningar. Det är faktiskt mer än det. 71 000 visningar. Jag var inte helt hundra på vad jag skulle göra för video idag. Antingen vill jag göra Trying to Dance Challenge, Trying to Get Mad, eller göra en för tack för 70 000 visningar. Och snart är vi på 100 000. Kommer vi så långt? Jag vet inte, nej. Men vi får se hur det blir nu. Jag vet att det blir en till extra video. Men jag måste försöka sluta filma. Jag måste verkligen försöka sluta filma så himla nu. Mycket innan jul. Innan jul, innan jul. December och 21 Christmas och allting. Ni vet att jag kommer göra det i år. Ja, och det är ju helt otroligt faktiskt. Ja, och ja. Ja. Jag vill bara tacka så mycket för 70 000 visningar, det är helt otroligt. Det är inte varje dag man tackar för det. Och inte varje dag man tackar för visningar på YouTube. Nej, men jag vill tacka så sjukt mycket för 70 000 visningar. Så hörs vi en annan dag i nästa video. Hej då, gilla, kommentera, prenumerera, ses vi i nästa video. Hej då!